I nästa avsnitt ska vi prata om smart villages och smarta landsbygder. Men vad är egentligen en smart bygd? Det finns ingen exakt mall, men det handlar om att en plats utgår från sina styrkor för att utvecklas. Lösningarna handlar ofta om digital utveckling, service och annat som i längden ökar levnadsstandarden och livskvaliteten där du bor på ett klimatsmart sätt. Allt baserat på platsens särskilda förutsättningar. Hur du kan göra för att få din bygd att bli smartare, det får du veta i nästa avsnitt. Missa inte det.